slut på veckan. Det är dags för fredagsmys. Tjena gänget. Ja, här är det som ni hör en riktig fredagsstämning. Hoppas att ni har det bra hos er också. Är du redo för ett nytt avsnitt av er? Jajamän, jag har aldrig varit mer redo än vad jag är nu. Jag slår på Aida så får hon vara med på det här trevliga också. Hej och glad fredag. Vet ni en sak? Idag är det baljväxtens dag. Jag ska berätta en kul grej som jag har lärt mig om jordnötter. Det är nämligen så att jordnöten faktiskt inte är någon nöt. Jordnötter är baljväxter. Ganska knäppt va? Så om ni träffar en jordnöt idag så får ni säga grattis på baljväxtens dag. Det var ju väldigt spännande information. Jag trodde verkligen att jordnöten var en nöt. Vad mycket bra grejer du lär oss, Aida. Nu skulle vi vilja lära oss ännu mer. Kan inte du skriva ut faktan om dagens ämne? Jo, det är klart att jag kan. Här kommer dagens fakta. Idag handlar det om skateboard. Sköj! Då kommer det lite matnyttig fakta om skateboard. Man började åka skateboard på 1950-talet i Kalifornien, USA. De första skateboarderna som tillverkades gjordes genom att fästa rullskridskohjul på en träbit. Skateboard är ett roligt sätt att träna och för att förbättra sin balans. Det är viktigt att bära hjälm, knäskydd, armbågsskydd och handledsskydd för att hålla sig säker när man åker skateboard. Skateboard är en sport som kan utövas av människor i alla åldrar och på alla nivåer. Och det är ett utmärkt sätt att utforska ditt grannskap och att få nya vänner. Det var dagens fakta. Kan du åka skateboard? Nej, jag är faktiskt inte så duktig på det. Men jag borde kanske öva för det ser faktiskt ganska roligt ut. Ja, en annan sak som ser roligt ut är ju vår lilla önskelåda. För det är ju så att vi har fått in ett önskemål från Lima som är 7 år. Och bor i Uttran i Botkyrka kommun. Lima älskar pandor och vill gärna höra en saga om en panda som kan trolla. Vi kollar med Aida. Hej Aida! Kan du skriva en saga om en panda som kan trolla? Simsalabim, det fixar jag. Den kommer här. Tack Aida! Då kör vi igång. Dags för dagens saga. Den trollande pandan Po. Pandan Po bodde djupt inne i Kinas bambuskogar och var en nyfiken och äventyrlig ung panda som älskade att utforska skogen och upptäcka nya saker. Men det fanns en sak som gjorde Po annorlunda än alla andra pandor i skogen. Hen var en trollkarl. Po hade fötts med en speciell gåva, förmågan att utföra magi. Pos föräldrar hade alltid uppmuntrat hen att använda sina krafter för det goda, och Po hade alltid lovat att göra just det. En dag när Po vandrade genom skogen snubblade Po över en grupp apor som orsakade kaos och förstörelse. Aporna slet ner bambuträden och spred dem överallt, vilket skadade skogens känsliga ekosystem. Po visste att hen var tvungen att göra något för att stoppa aporna och skydda skogen. Så Po använde sina magiska krafter för att göra sig osynlig och smög upp bakom aporna. Po kastade sedan en trollformel som fick aporna att sluta med sitt destruktiva beteende och istället börja hjälpa till att reparera den skada som de hade orsakat. Aporna var förvånade och tacksamma för Pos hjälp och de satte snabbt igång med att hjälpa till att återställa skogen. Pos magi hade räddat dagen och skogen var återigen fridfull. Allt eftersom dagarna gick så blev Po känd som pandamagiken och respekterades och beundrades av alla djur i skogen. Po var alltid redo att använda sina krafter för att hjälpa de som behövde hjälp och skydda skogen från skada. En dag så drabbades skogen av en fruktansvärd storm och alla djur var i fara. De starka vindarna och det kraftiga regnet fick bambuträden att välta och många djur skadades eller fastnade. Po visste att hen var tvungen att agera snabbt för att rädda sina vänner och skogen. Po använde sin magi för att framkalla en kraftig vind som blåste bort stormmolnen och lugnade vindarna. Därefter använde Po sina krafter för att läka de skadade djuren och laga de fallna träden. Skogen var räddad och djuren var tacksamma mot Po för hemskt mod och snabba tänkande.
När stormen gick över insåg Po att de magiska krafterna inte bara var till för att visa upp sig, utan också för att hjälpa och skydda andra. Med den insikten så fortsatte Po att använda sin magi för det goda och göra skogen till en bättre plats för alla som bodde där. Hokus pokus, filiokus, så var dagens saga slut. Ha en riktigt härlig helg hörni, så hörs vi igen på måndag. Sov gott!